sous les ventilateurs, je m'allonge à longueur de journées à l'envi que les gens n'ont pas vu. In the middle of the night. Jag vill hyra den här lägenheten. Och för allt som jag betyder klok. När tar du mask? Ja. Då är vi själsfränder. Jag skulle inte kunna rycka till min sång, Jesse. Ska du hångla med henne? Skorsar du? Seriöst. Abba, vad du är skön. Seriöst. Inget folk. Inget reta mojbenet. Äta mojbenet. Äta mojbenet. Varför man som människa drivs till att utföra en sån här extremt ond handling, det är... Snälla, söta, kära Sonja.